välkommen till månadens Glossybox öppning. Jag ber om ursäkt för fläkten, jag kan inte stänga av den, det är alldeles för varmt. Och jag har fönstret fullt öppet, så om mina grannar undrar vad jag gör här hela dagarna, nu vet de. Idag så ska vi öppna Glossybox och boxen är så jävla fin. Alltså förlåt, men är inte det här den finaste jävla boxen ni sett eller? Det är såhär sjöinspirerat och lalala. Och för en gångs skull så har jag inte läst en enda spoiler. Jag har inte hunnit, jag har jobbat så fruktansvärt mycket på senaste. Men, so excited alltså, den ser så fin ut. Och holy smokes, hur jävla mycket gudinna ser inte den här bruttan ut då? Kolla hon på, nu ska vi se här. Jag måste bara få lite fokus. Nej. Screw it man. She's gorgeous, alltså så jävla vacker brud. Under the sea, månadens box. Så exalterad i alla fall. Det här är alltså number 7 for the year. Det måste vara juli va? Vad är det för datum? 17 juli idag är det. När jag spelar in den här. Så boxen ser jättefin ut. Och precis som, jag älskar färgerna här i. Beautiful. Och om ni undrar, här är min backdrop som fladdrar. Men jag kan inte göra någonting åt det, för jag kan inte flytta med kameran, för då börjar den fladdra där. Never mind. Så djupt dyk ner i vårt hav av skönhet är det alltså idag. Jag sätter kortet här. Ska vi se här då. Ooh! Yeah girl! Det första som jag ser i boxen är The Pens Eyelashes. Och det här är alltså stylen Matilda och det är som trebens fransar typ. Och jävlar vad jag älskar The Pens Eyelashes, det vet ni vid det här laget. Jag har pratat om dem massor, är utav de bästa. Vad är fokusen nu? Jag har skaffat en ny typ skärm som jag ser er i, som jag ser om det är fokus eller inte, och ibland så vill den inte. Jag ska köpa ett nytt objektiv. Hur som helst, jag älskar The Pens fransar, pratat om dem tusentals gånger innan. Alltså wow, love them. Och jag gillar verkligen såna här trebens fransar mer och mer och mer och mer och mer och mer. Jätteenkelt att sätta på också. Det här var mycket bra glossing, mycket bra, mycket bra. Ska se här, jag kanske får ställa ner boxen emellanåt så jag kan pilla med grejerna. Det här är Kueshi Double Effect Makeup Remover Cleansing och Calming Eyes and Sensitive Areas. Och den är så här, den är, vad kan det vara, 30-100 ml. Oj, jag var inte så generös. Den här ser jättefin ut. I love it, love it, love it, love it. Jag tog faktiskt slut på min makeup remover som är från Estée Lauder, som jag älskat, typ igår. Eller var det igår, förrgår kanske. Så jag är jättetaggad, behöver alltid ny det. Och ärligt talat, en makeup remover är en makeup remover. Jag använder alltid en oljebaserad rengöring på kvällarna i första steget. Jag använder hyöl från Babour. Men när jag har glitter eller väldigt mycket ögonsmink, typ cut creases och sånt, vet, i lager på lager på lager, då gillar jag att använda en makeup remover till ögonen specifikt. Och när jag har haft eyeliner och sådär, limmet för fransarna, du vet, allt sånt, då tycker jag att använda det innan jag går in med det. Mest för att jag inte ska gegga runt det där i hela ansiktet. Så det går åt i mitt hem, I love it. Kul grej att få i boxen, för att jag köper det aldrig själv. Nästa sak som kommer i boxen är Brilliant Smile Whitening Boost Toothpaste. Det här tycker jag inte om. Är det någonting som jag inte tycker om är att bleka tänderna hos någon, alltså jag stöttar inte det. Snacka om att förstöra något av det viktigaste du har, alltså dina tänder. Jag kan inte svara för det här märket eller hur bra det här funkar, absolut inte. Men jag tycker inte om att bleka tänderna och rekommenderar inte någon annan att göra det heller. För det kan vara rent utav farligt och folk kan säga vad de vill, men jag tycker inte om det så super mycket. Och sen tycker jag det är tråkigt, men vi kan kolla på storleken bara för skojs skull. Ganska generös storlek för de som tycker att det här är kul. Jag tror att den här räcker a fair amount of times liksom. Men tänk på emaljen och sånt hörni, använd ingenting som ni inte har koll på hur ni använder och vad man ska skydda dem och sådär med. Men om ni gör det rätt, you go girl eller boy, have fun. Jag tycker inte att det var så kul. Sen får vi någonting i boxen som jag ser här. Det här har jag redan, det här är Gliss One Minute Intensiv Kur. Och det här är för sommarskalat hår. Och jag har faktiskt köpt fullsizen av det här. Jag var inne på butiken Normal, som ni vet har kommit till Kalmar. Och den här fanns för ett ganska billigt pris, en storlek. Och då köpte jag den, så jag har den här i full size, jättebra när jag ska åka någonstans. Vi ska faktiskt få lite kortare visit snart. Och då tar jag med den här och den har funkat jättebra. Det gör mitt hår jättelent och gott, den luktar jättegott. Däremot så ser det här ut som att om jag... Jag vet inte om jag kan skruva på här igen, om man bryter av den här så ser det ut som att det är liksom en omgång liksom. Jag använder inte så mycket varje gång. Superkul lag. Jag tycker om Gliss överlag eller Schwarzkopf och luktar jättegott, så här typiskt sommarkokonöt, tropical, you guys know. Sedan så har vi fått en Seawater Hairspray och det här är en Seawater Hairspray helt enkelt, och jag antar att det här är för att ge håret lite
Smell delicious. Sån här räcker ju också för alltid för övrigt, så ganska schysst storlek ändå. Det här är typ för att ge håret lite struktur. Om ni har använt saltvattenspray någon gång så vet ni hur det funkar. Det är liksom för att ge det lite struktur, perfekt om man ska locka håret eller bara vill ha en lite mer beachig vibe. Tycker jättemycket om, kul grej att få. Det ändå 50 ml, kommer ändå räcka dig fett länge. Ett litet tips är att när ni går ur duschen, har borstat igenom det efter duschen och fortfarande är blött, spraya i lite sånt här saltvattenspray. Vänd på huvudet, föna det, gärna med kall luft, det spelar ingen roll. Och då kommer ni få, alltså det kommer bli mycket volym och lite struktur i håret. Någonting som jag tycker jättemycket om. Much good. Sedan har jag har fått, det var alla produkter, gud vad fort jag gjorde den här gången. Vi har fått en användarrabattkoden på Brilliant Smile, 50% off. Ni får väl helt enkelt printa om ni vill ha den här koden. Förlåt mig. Och sedan har vi fått Next Story bjuder vi på 30 dagars fri läsning. Men det är ju såklart säkert bara om man inte använt Next Story innan. Det står ju faktiskt inte här dock. Jag älskar Next Story, men man brukar få 30 dagar gratis om man inte har använt det innan. Så det är säkert det som gäller här också. Så liten wrap up. Fantastiskt fin box. Bland den finaste vi någonsin har fått faktiskt, måste jag säga. Sjukt fin förpackning. Den kommer jag verkligen att spara. Men ska vi köra lite sån här då. Water, eller den här sprayen kostar 185 kronor för 50 ml. Det här är en full size. Så 185 kronor. Sjukt bra pris. Den här glissgrejen är 70 kronor för 200 ml. Alltså det är en stor tub så här. Så det är ju inte så jättedyrt. Men jag tycker om produkten, så att det vet jag redan. Så att det är nice. Toothpasten kostar 59 kronor för 30 gram. Och här står det 20 ml, så jag vet inte om det här är 30 gram då. Men det är i alla fall inte superdyrt. Men som sagt, om man är ute efter det så är det säkert en jättekul grej att få. Fransarna från The Pen kostar 69 kronor styck. Det borde jag veta med tanke på många gånger jag har köpt ett par. Älskar dessa, har hela lådan full med The Pens fransar. Rekommenderar vilken dag som helst. Och som sagt, removern kostar 125 kronor för 100 ml. Så mycket bra värde tycker jag faktiskt. Jag kommer använda alla grejerna förutom tandbleknings-tjottafräsen. Men det kommer säkert någon i min närhet att göra. Så det är allt jag har att säga om den här månadens box. Jättebra box, jag är jättenöjd precis som vanligt. Glöm inte bort att om ni ska starta en prenumeration eller köpa en box på Glossybox, använd jättegärna min kod här nere. Så får jag lite bonus hos dem. Det är inte en affiliate link utan det är en sån här referera vänner länk liksom, som alla kan använda. Så ni får jättegärna använda den och bli jätteglad. Annars önskar jag en fantastisk dag, så ses vi igen i min nästa video. Bye!